Är det kallt? Jag kastar ner! Jag fixar det! Ja, så bra! Bra jobbat! Vad är det nu? Det blir glatt! Det är pajad! Hallå, snabbt Karo, det kommer en båt hit. Som där är den. Ja, man kan styra. Hoppa upp! Snabbt alltså, det kommer klockan. Kom hon upp. Starta! Vänta, låt henne komma upp. Skynda Nacka! Men alltså, de kan ju se för att den segelgrejen är inte på. Så styr de själva. Oj, oj, oj!